Hey, welcome and new episode. It's me again, Konrad. Hello. This one will be also in English, so just watching. Today I take you to our club. We have K1 Seminary. Today's with some great Swedish coach, Daniel Hansson. He got, I don't know, maybe 25 or more year experience in martial arts, kickboxing, K1, karate, also some Muay Thai and some boxing. He's great, great person and great coach. So just look like that. Some advert here. So what I can say, just watching this episode, a lot of good material. I try record some best quality, and this is what is important. He show us some more effective tactic and combination what you can using in the fight, and I'm very, very exciting this seminar. Watching this and follow me, bam. And here we are inside, a lot of people. So nice gentlemen, yes, you remember these biceps. and they're over there. Can you take some video today? Yes, I'm coming here to. Hello, this camera. And here he is, my Polish mate. Halo, siemano ludzie. Dzisiaj będziemy trenować, kurde, nie słowo w polsku. K1! K1! With Swedish. With Swedish guy, this is coach. Hello, coach. Hello. Hello, Polish and English and Norwegian people. This is Ulf. This is Andre. Hey, Andre. Let's go. Let's go. Always ready. Hey, people! How you doing? Oh, a lot of people. Hey, I record some video for us, for remember. Hey, guys. Hey. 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 Hello. Hey. Here he is. I'm good. Hey, guys. Hey. Comment. Sean's comes for training. I början en thai boxing group. Men vi började mer och mer gå över till kickboxning. Och idag är vi till 99% en kickboxing group. Här vi går matcher i thai boxing ibland. Men det är kickboxing vi tränar. Att vi ska kolla på, vi ska jobba low kicks, knäsparkar och kolla hur vi kan åsamka mest skada. Det handlar om att göra så stor skada som möjligt. Inte gå sönder. Min fot, kolla, min lilla fot kommer att gå sönder, inte hans stora lår. Så, kom längre in och träffa med skenbenet. Jätteviktigt. Skenbenet. Det är ingen bra idé. Det här kan jag använda om jag ska titta in någonting annat. Då kan jag göra det. Sätta. Men inte som attack. Så längre in. Träffa skenbenet. Aldrig fot på benet. Right? Där. Så skev ut för att komma in. Renare löp. Ja. Så först jab. Jag gör försiktigt nu. Och cross. Och så byter vi. Jag slår jab. Right? Kör.
counterfighting. Så om du sparkar höger slag. Armbågen tätt in till kroppen. Jag vill inte släppa in skenbenet till revbenet. Så tätt in. Handsken skydda huvudet. Och bakre armen dämpa. Jag kan inte stoppa sparken med underarmen. Då är risk att skada underarmen. Jag bara tar udden av kicken. Ta bort det värsta. Dämpa lite grann. Så inte armen blir lika skadad. Så armen lika. Jag kan ju också såklart skriva undan. Lite oftast man är i hållens kickboxing så använder man loada. Nu har jag laddat upp. Counterpunch. Igen. Thai-blocken. Det är det starkaste Adam kickar. Det är starkaste försvaret. Jag tar ju ingen skada. Jag tar ingen skada, men jag har sämre kontringsmöjligheter än Dutch block. För det är Dutch block vi ska göra. Så Adam kickar. Han kickar vänster spark. Jag sparkar höger spark. Jag sparkar vänster spark. Två kickar, fram och tillbaks. Tight arm. Inga spagettiarmar, så går sparkarna rätt igenom. Stark arm, armbåge in. Och bromsa, dämpa. Stoppa inte, du gör lilla armen. Bara dämpa. Och kör! Gött! Bra! So, the power line, very important, always the power line. So, step through. If I step right towards him, much of the power he has to cancel. So, step through, so the power goes through. I step through. No more any noise for me, but not for damage. Step through. Det är inte jättemånga kilon. Men om jag kliver igenom istället powerline. Så. I Holland kallar de den här linjen för Daniel line. Så det blir jättelätt för mig att minnas det. Jag sa inte för mig, det är ju lite gammal term det där. Så, vänster fot, jag sparkar med höger. Passera powerline. Skriv igenom. Skriv inte ut till sidan. In igenom, så var man. In igenom. Så, där är vikten. Nu har jag alla 100 kilo gånger hastighet. Extremt mycket hårdare sparkar. Och samma sak om jag sparkar vänster spark. Att jag inte står på stället nu. Det är bara benet och hastigheten. Kliv igenom. Powerline sen för kicken. Rakt fram. Sen kliver jag över. Kliver jag över. Kick. Därifrån. Och så direkt cross. Kliv igenom. Cross. Kliv igenom. Så jab. Round kick, cross, antingen en switch kick eller främre round kick. Kör! Yes, very, very nice and nice and training. Hard, good, solid technique with this guy. Mm-hmm. We'll be right back.
see everybody have space here, you know, group training. Kompisen, spänn låret. Hålla foten. Foten är mot sparkvinkeln. Om man vinklar in foten, är ni med? Hålla knät nu. Det blir inte bra. Jag gör dina knät. Upp, foten emot. Ni kliver igenom. Med maximal kraft. Jag ska komma uppifrån. Ner. Kommer uppifrån och ner. Jag måste sätta mig. Fortfarande på tandpinnan. Första lilla ni gjorde idag. Eller hur? Vi gör den inte för att det är kul. För det är inte kul att vara så här. Vi gör det för att det är så viktigt moment. Styrkan i tandpinnan. Så vi sätter oss ner på tandpinnan. Uppifrån och ner. Korsa kraftlinjen. Ja. Oh, now you're using Gimba to record. Academy Trondheim. Got some short break now. For lunch, everybody. Happy. What do you think about seminary? Very good, very nice. Learn a lot. Okay. Tak. And you, what do you think about this seminary? Great. Great. Enough, yeah. Yeah.
So yes, we do it some great technique, very, very maximum damage, like coach said, and it's great. My arms and legs, they hurt so much, so I just do it some 10 minutes break, because it's incredible pain. Cool training, and then no, yeah, respect. We'll be right back.
place like that. Good atmosphere, nice people, beautiful girls, and good coffee. How do you like it, Seminary? Ah, lär måste. Vad nytt. Ska bruka allt det här lärt. How are you like the seminary? Like it very much. I'm a bit tired now. So you like this technique and this stuff? Yes. Of the show? Yes, very. A lot of new things for me. I didn't know before. But hopefully get used for it. How's your leg and hands? Good. I think it'll be a bit bluer tomorrow. Hopefully, otherwise just a bit sore. Yeah. Well, thank you. So train hard and just start watching Glory Kickboxing. It's the most beautiful fight sports in the world. You will love it. And we wish Badr Hari some luck now next weekend in Belgium. And we wish Voršek, even bigger luck, because I think he will need it. He will need it. Thank you. Okay, thank you very much, coach.